Faccio per la questo mi ancora. Stiamo facendo pescizia. Un po' si mi hanno Va. no, va bene.
för det lägger upp. Ja, just det. Men det funkar ju inte. Det funkar. Jag lägger på när du får upp på scenen. Jo. Tänkte jag zoomar in på skolan. Joo. Sen zoomar. Joo. Joo. Se ei kävi ihan Sen ses. nappauksen. Näin. Det här är Maria. Jag träffade Maria i Brasilien på ett seminarium. Vi satt vid samma bord. Det var hon som har satt upp den här bilden på nätet. Det var efter att hon hade blivit skjuten första gången. Det seminariet var som vi pratade om och funderade på. Det var någonting som kommer att bygga upp idag. Ekosystem. Hon blev vald till major, alltså någon slags stadsdirektör, för en medelstor stad i Mexiko. Efter den här bilden blev hon angripen ytterligare en gång och avled. Hon hade en vision. Hennes vision var helt enkelt att ska den staden utvecklas så hjälper det inte att man tar hand om följderna av knarkaffärer. Hjälper barn som har hamnat illa ut. Försöka stödja familjer som är illa utsatta och in i någon cirkel. Utan hon tänkte så att man måste få ett nytt ekonomiskt system att funka i den här staden. Hon var inte någon vänster, hon var inte någon höger. Hon kom från en medelklassfamilj. Och jag tror förband mig att hon gjorde rätt. Därför det där hon tänkte på, så det fortsätter i Mexiko idag. Och det kommer att bli till någonting. Hade hon valt den andra vägen att hon skulle ha reparerat skadorna av någonting som är orsaken till skadorna. Bara fokusera på skadorna. Så garanterat ingenting nytt händer. Det är synd att hon blev skjuten. Jag har träffat en annan kille som jag tror ingen av er känner till från Sydafrika. Chris Hani. Man kan säga så här. Mandela skulle aldrig ha kommit ut ur fängelse utan honom. Men det är inte viktigt. Ni kommer ihåg att varför blev Mandela så oerhört uppskattad? Det var för att han sa, när han kom ut ur fängelse, att det finns ingen anledning att utkräva hämnd. Vi måste bygga något nytt. Och jag kan lugnt säga er att de orden skulle aldrig ha förverkligats utan den här Chris Hani. Att inte utkräva hämnd.
utan bara fokusera på att bygga något nytt som ska vara bättre än det förgångna. Sen tar jag ytterligare ett exempel. Jag har under årens lopp träffat en otroligt trevlig själ i Moskva. Han kallas Lilla Sasha. Han är 2 meter lång, 1 meter bred. Dessutom deltar i Belgrad i Europamästerskapen i korridor, i laget. Dessutom har varit i Afghanistan inkallad i kriget. 1993, när rådet i Ryssland var som störst, så tyckte han att det hjälper inte att börja fokusera på att reparera skadorna av råd. För det tar aldrig slut. Så han blev involverad i att försöka få någon ordning på grundläggande system och funktioner. Som ett resultat av det så har Ryssland idag en av de här stora nya utvecklingsområdena, forskningscentra utanför Moskva på gång. Men varför berätta historien? För att göra det här så åtog han sig rollen att vara chef för en bank. Och när jag kom hem till honom en kväll, ringde på klockan, så öppnades dörren. Framför mig hade jag inte Lilla Sasha, utan en pistol som var riktad rakt mot magen. Och när man har det där så är det inte som på film. Man tänker inte, ja men det slutar ju lyckligt i alla fall. Resultatet var att jag blev inlåst i ett rum tillsammans med hans hustru i hans egen lägenhet. Det var så kriminella element som hade tänkt sig tvinga honom, ta in honom med sig under natten, för att tvinga honom att gå med på några maffialiknande uppgörelser och använda den här banken för att hjälpa maffian. Klockan 6 på morgonen kom han hem med livet i behåll och frågade honom, hur gick att klara det här? Hur kunde du fixa det här? Och han var 2 meter lång, 1 meter bred, hade inte använt någon form av fysisk styrka, bara sin mentala. Han sa att de här killarna har aldrig hört ett vänligt ord i sitt liv. Och jag var vänlig mot dem hela natten. Varför berättar jag 3 människoöden från väldigt olika delar av världen? Det har att göra med att när vi kommer till Europa och börjar betrakta politiska livet så ser det så otroligt annorlunda ut. Det här är taget från Italien. 2 huvudfigurer i politiken. Den ena säger rätt och gör någonting fullständigt annat. Och alla vet om det. Den som är till höger, han säger öppet att allt vad de andra gör är skit, men själv ingen ens tänker inte se vad man borde göra. Det finns ingen seriös plan för utveckling. Och om vi tänker lite efter så naturligtvis är kanske Italien ett sånt där extremfall. Men börjar vi tänka efter vad som händer i finsk politik så börjar vi märka att där finns Grillon och där finns Berlusconi. Och det är till och med så att vi hittar dem i österbottnisk politik. Om vi börjar fundera på hur kommer det sig att det politiska livet alldeles klart och tydligt har på något sätt i Europa
ta i en form och en vändning och strukturer och metoder där man kan säga att det gemensamma nämnaren för att det saknas kompass och motorn funkar inte. Så tror jag att alla här, utan att behöva undersöka saken närmare, vi kan alla vara eniga om att det kan inte ha hänt någonting med vårt DNA. Det är ju inte något annorlunda DNA än vad de är på andra ställen. Det måste vara några mer fundamentala förändringar i miljön som gör att politiken börjar så att säga bli ineffektiv. Och nu, för de som inte var med på första del 1, så går jag snabbt igenom några stora frågor som påverkar det politiska livet, politiska tänkandet. Jag ska först ta upp snabbt. Hur ser det ut när vi tittar på ekonomin i Europa i förhållande till Asien, i förhållande till andra länder? Går snabbt igenom det. År 1500 så ser vi att Europa är den där stora spelaren, men ännu större spelare var Asien. Afrika var ännu på kartan. Och 1969 så ser vi att Europa svällt upp i en dominerande kraft globalt, medan USA är starkt på kartan och vi kan se att Asien har krympt. Och efter 400 år har Europa och USA utvecklat en otrolig dominans. 1990 så är läget lite grann samma. Asien lite starkare, men det stora frågan som dyker upp i världshistorien och hela politiken och hela ekonomin är att vi på 25 år, de senaste 25 åren, har sett en total kollaps av Europa och håller på att se en kollaps av USA. Det här är en aspekt. Då vi tittar på vad är det för tumult och vad är det för problem som skapar en miljö där politiska aktörer inte längre har recept för hur man ska komma ur det här. Och jag nämnde förra gången att en av de där stora orsakerna var till att Europa är på knä är någonting som kallas finansspekulation, där jag här använder Island från The Economist som ett exempel, där det i stora hela gick ut på det att den ena har en katt och den andra har en hund. Och den ena frågar, kan jag köpa din katt för 1 miljard? Så säger den andra, okej, men du köper min hund för 1 miljard. Alltså bildar vi en bank och har 2 miljarder. Och det här då ramlar ihop och förorsakar bland annat Finland deltar och hamnar och deltar i betalningen av det här. Det är en av orsakerna till att Finland har en statsskuld idag. Island var nog inte huvudfrågan, men faktum är att per person så är Island alltså i storleksordningen 5-10 gånger värre än per person i Grekland. Nu, förutom det här som jag talade om föregående gång, om att finansspekulationen har förorsakat jättestora problem för europeiska utvecklingen och för politiker. Och alla de här problemen vi brottas med idag i Europa hänger ihop med samma sak. Men det finns en annan sak som vi hamnar att behandla. Någonting som jag kallar akademisk nydumhet. Och det här säger jag inte för att någon ska bli ledsen. Kunskap är alltid någonting som är viktigt. Och det är aldrig fel att kunskap. Men jag ska berätta ett case så ni förstår vad jag menar. En del har kanske hört det, men det hör till den här bakgrunden till hur man ska ta sig vidare. Hur ska vi faktiskt kunna ta oss vidare? Och det har att göra med något som jag känner som min egen ficka, och det är pappersindustrin. Och det har att göra med nedgångarna i Kaskö och nedgångarna i Jakobstad. Där alltså historieförloppet var det att pappersindustrin har använt 7 000 miljoner euro under 20 års tid för att höja vithetsgraden på papper med 20 punkter. Under samma tid
så är det fullkomligt klart att ingen konsument har köpt en enda tidning mer, beställt en enda tidskrift mer, på när pappret är 20 punkter ljusare. Inte en. Normalt när man förstör samhälleliga resurser, som här, i enorm skala. Det här är alltså då 3 gånger mera än det stöd som vi gett till Grekland som vi eventuellt får tillbaka. Så handlar det om alltså att någon från den offentliga ekonomin som inte behöver bekymra sig om att skapa pengar. Bara det säger att hej, vi har en lag som säger att vi ska offra 7000 miljoner på det här. Och nu händer det. 7000 miljoner euro, att det är någon form av byråkrati som har inte brytt sig om att det försvinner pengar. I det här fallet är det från de privata företag som har förstört 7000 miljoner euro. Den andra frågan man ställer sig, är det här beroende av eller på grund av att de här idioterna i pappersindustrin inte har förstått att engagera kompetent folk, ekonomer, jurister och så vidare? Och svaret är att nej, de engagerar de bästa som fanns i Europa. Det tredje man kunde fråga sig, är det så att de inte fattar att utnyttja konsulter? Tvärtom, de engagerar de bästa konsultföretagen i hela Europa. När vi tittar på helheten så ser vi att i Europa vi har mera pengar än Asien. Vi har mera teknik och vi har mera kunskap. Den här bilden av vad som har hänt inom pappersindustrin, där 7000 miljoner euro används till någonting som faktiskt inte har någon mening, någon betydelse. Det åskådliggör att vi alldeles uppenbart har kunskap, men den går in i sådana banor att den åstadkommer något som någon följande generation kan leva på. Och när vi tittar på de här 3 olika aspekterna så tror jag att alla förstår, det är helt klart att politikerna har svårt att titta på ett svar. Det är klart att vi har Grimo, vi har Berlusconi som följd av det. Och resultatet av det här är att vi sitter med en skuldbelastning där Finland som konkret exempel har varit tvungen att ta så mycket lån att lånebördan är ett max. Och vi kan säga att på 20 år har ingen utveckling skett. Allt har finansierats med lån. Det här var den här bakgrunden till det vad vi ska gå in på för de som inte var med förra gången. Det som jag tänkte gå in på är sådana aspekter som gör att vi borde kunna ta oss vidare här i Österbotten. Trots det här, trots att den allmänna bilden är som den är, så finns det ingen orsak för oss österbottningar att hänga lätt och falla in i trallen åtminstone. Men då hamnar vi att börja förstå de här komponenterna på ett nytt sätt. Det går inte att ta dem så som man bara har gjort tidigare. Eller kopiera någonstans ifrån. Det är lika tomt. Och här ger jag nu ett exempel på något som jag kallar, bara för att ha ett namn, ny företagsekonomi. Och jag tar som ett exempel, och igen får ingen ta illa upp, för jag hamnar att klassificera i bra, mindre bra eller bättre. För det handlar bara om att förstå vad är det som skapar civilisation, vad är det som skapar samhällsutveckling. Jag talar inte bara om BNP, som jag hoppas att ni har läst här om i det här brevet som kom, eller tävlingen som kom, eller frågesporten som kom. Det handlar bara inte om tillväxt, utan om utveckling. Så att jag tar 3 kategorier. Vi tar en restaurang som ett exempel. Kort. Om vi tittar på historien
Jag tror att ni har inte hittat en enda civilisation, ett enda land som har blivit rik på att äta. Ni hittar inte så. Och förklaringen ger till enkel. Att äta eller restaurangverksamhet är bra service. Energikluster behöver goda restauranger för att bjuda på vänner och bekanta som kommer från olika länder. Jo, men det skapar inga nya värden som någon kan leva på. Du behöver pengar för att gå på restaurang. Det är bara om det redan finns som en restaurang kan överleva. Och om det dessutom skulle råka vara involverad i någonting som skapar hälsoproblem med mycket flottiga grejer och mycket sockriga grejer och mycket alkohol, så vet vi att kostnaden för restaurangen överstiger betydligt vad den själv åstadkommer. Hälsofrågorna ska städas upp av dem. Så tar vi en annan kategori. Jag skulle helst ta en minkfarm eller refarm som ett exempel. Den har vi en fullständigt annan situation. Stig börjar skrapa sig i nacken. Det är inte så farligt. Om vi ser 100 euro som snurrar i en restaurang så är det en sak. Men snurrar 100 euro i en minkfarm är det helt annat. Det är inte samma. Det är inte samma värde. Varför? Av en jäkla enkel orsak. Att alla pengar som den minkfarmen producerar, de kommer utifrån. Det är värt 10 gånger mera när vi ser på vad det skapar åt finska samhället eller Österbotten än det där 100 euro som snurrar i en restaurang. Jag tror ni inte fast logiken. Men vi sitter på något som är fruktansvärt mycket mera värt. Och det är det här som är 100 gånger mera värt. Energikluster. Och varför är det då värt 100 gånger mer? Och nu ska vi energikluster handlar inte om Wärtsilä, Vacon, Switch, EPA som bolag. Börjar vi titta vad det här energiklustret egentligen handlar om, som skiljer den från också en farm och definitivt från en restaurang. Om vi börjar med bildning. Energiklustret behöver språkkunskap, minst 7 eller 8 språk idag. Pratar du med en tomat, odlar vete, har vinkar, du behöver ett språk. Ska du sälja en maskin idag så räcker det inte med att skicka ut någon som visar upp en ritning på en apparat. Han ska vara duktig, han ska ha en bildning att förstå lokal kultur etc. Du behöver ha en helt annan omgivning för att kunna lyckas. På utbildningen tror jag ingen som ifrågasätter det. Jo, energikluster behöver, här ska du vilja bara tillägga, behöver utbildning på alla sektorer. De behöver inte bara ingenjörer. De behöver också ekonomer. De behöver inom alla kategorier utbildning. Inte bara för de som gör något toppjobb. Också för den som städar. Ska kunna förstå att städa på hög nivå. Det behöver få hela. Och nivån ska vara, om man tänker sig att ha ett energikluster som ska göra världens bästa grejer, så ska nivån vara världens bästa. Inte bättre än i Seijoki, inte bättre än i Tammerfors, inte bättre än i Helsingfors. Det ska det också vara världens bästa. Och där har vi jävligt, men det tror jag att Stefan kommer att ta vid idag. Sen tittar vi på logistiken och jämför det med en restaurang eller en farm. Vi vet alla att energikluster behöver hamnar, duktiga vägar, logistikcenter. För att ta en jämförelse. Vi har en jätteekonomisk, för landet otroligt viktig pälsdjursnäring i Nykarleby-området. Enorm omsättning. Men vad är läget? Det kan finnas 5 bilar på gården och kanske en helikopter.
Men flygplatsen mellan Karleby och Jacka kanske läggs ner. Talar vi om ett energikluster så funkar det inte så. Vi behöver definitivt ha flygplatser. Underleverantörsnätverket, jag ska ha lite data, jag kommer in på det, hur enorma mängder underleveranser det behövs. Det behövs inte alls i samma proportion om vi talar om annan ekonomisk verksamhet. Vi behöver informationssystem av helt annan kategori och kaliber än om vi talar om en restaurang eller om vi talar om en farm. Specialister, vi talar om alltså att bankerna behöver ha väldigt komplicerade och utvecklade mekanismer för att finansiera, lägga fram förslag till att hantera lån, betalningsarrangemang. Det är inte fallet med det här andra. Energikluster behöver kultur. Det blir ingenting till om inte det finns en kulturmiljö som ska vara högstående. Och här skulle jag väl kunna säga att jag skulle hoppas att energikluster ska vara ännu mer aktiv i att stimulera den här biten, komma med och hjälpa till. När ett energikluster bygger ett laboratorium så behövs specialister inom byggbranschen för att göra det. En farm kan du nästan koppla ihop själv. Knipsa ihop. Behöver forskning. Fruktansvärd mängder med service av olika slag. Och när jag talar om att energikluster är 100 gånger mera värd än annan verksamhet, så tänker jag inte på det här bolaget. Jag hoppas att ni också inte börjar fundera på att det är ju inte verkligen det egentligen handlar om. När vi talar om civilisation, samhällsutveckling, så det är det här ekosystemet som är den här viktiga. Som vi alla borde fundera på. För utan det, så jag säger, nu blir det ord som inte säkert någon vill sen annan säga, men om inte det här utvecklas och blir bra, så blir det ingen orsak för energiklustret på lång sikt att vara i Vasa. De behöver inga stöd för sina byggnader, de behöver inte ha några billiga tomter, men det här måste vara i skick. Och när vi börjar titta på vad det där betyder för samhällsutvecklingen, så här är några data som kan vara viktiga att lägga bakom öronen. Det finns ingen undersökning, så vitt jag vet, som ska analysera det här ekosystemets ekonomiska funktion. Och det är nästan brottsligt. Lumio, universitetet, borde ha data på det. Och borde ha haft det för 20 år sedan. Jag har gjort en uppskattning baserad på att en vänlig själ har gett intern information från ett av bolagen i storleksordning vad det betyder. Och när man sen applicerar det här på energiklustrets företags totala volym, så är uppköpen från omgivningen 1 miljard per år. 1 miljard. 1 miljard. Som alltså inte har med Wärtsilä internt någonting att göra. 1 miljard. Här på området. När har ni hört talas om någon som kastar fram en 1 miljards budget där på området? När har ni hört talas om det sist? Men förutom det så betalas ut en lönesumma på cirka 500 miljoner euro per år. Som söndagsfaller i 2 delar. 150 för statliga, kommunala, skattemässiga intäkter och 250 för privat konsumtion. Och det är med de här 250 miljoner som Prismorna byggs och Halpahalli lever och restaurangerna lever och så vidare. Men pengarna kommer härifrån. Vad är poängen? Förrän vi går
till poängen så ytterligare en data som jag presenterade föregående gången som vi tolkar lite på nytt här. Då man jämför Vasa-regionen med andra regioner, stadsregioner, så finns det en siffra som sticker ut. I Vasa-regionen, stadsregionen, det här är stadsregionen, det är definitioner som kommer från Statistiska centralbyrån, så att jag bara tar den därifrån. Så är alltså industrins förädlingsvärde per person i storleksordningen dubbelt större än i de andra ledande regionerna. Men när vi sen tittar på den offentliga T1K, alltså forskning och utveckling, som tillfaller regionen, så ligger vi praktiskt taget sämst per person. Vi har å ena sidan alltså en läge där vi producerar i Vasaregionen mera pengar än vad vi ens gör av med här på området. Vi får inte alls behålla de alla pengarna. Plus att som ett tecken på politisk impotens så får vi inte ens i närheten av vad vi spelar för roll forskning och utveckling. Som ju det är key för att du ska hålla på med sådana här stora frågor. Som är key-frågan. Och igen säger jag, det här borde ha rättat till för 20 år sedan. Det har inte hört någon politiker tala om. Att vi har ett underskott på 200 miljoner per år som inte kommer, trots att vi föder inte bara regionen utan också övriga Finland. Som borde ha varit argument. Innan jag kommer till slutsatserna. När vi tittar på någon samhällelig utveckling idag så kan man säga att det är hälsovården som är en av de stora frågorna. Varför? Den konsumerar en allt större del av de resurser som finns i samhället. USA är idag i topp. Konsumerar snart 20% av bruttonationalprodukten. En enorm summa. I Finland ligger vi nära på hälften lägre för tillfället. Med vårt system. Men det är ändå en enorm summa. Och det är fullständigt klart att när vi tittar på hälsovård så går det inte att fortsätta med samma metoder som vi hittills har utvecklat. Så vi kommer inte att ha råd. Och vi behöver inte ha råd. Vi behöver inte ha råd. Paula är här inne på en sak som vi demonstrerar här. Det finns flera sjukdomar i samhället, så kallade livsstilssjukdomar, som idag är 50% av kostnaden. Som inte ska behandlas med läkare, sjukhus och medicin. Om vi alltså tänker oss att vi ska klara oss i den här internationella konkurrensen och inte fortsätta att gå ner och offra pengar som inte skapar någonting. Vi ska hålla oss friska. Vi ska ha ett system så att vi inte behöver ha sjukhus i den omfattningen. Mediciner i den omfattningen. Och så vidare. Nu tar jag ett exempel som kommer från en ganska intressant grej i USA. Det finns ett företag, Nabholz, i en region som har tagit fasta på en enda fråga. När det gäller att skapa nya hälsovårdsmetodiker och system. Och de har tagit fasta på diabetes. En sak som vi skulle ha alla förutsättningar att göra också här i Vasaregionen. Både kunskapsmässigt och de facto borde göra. Vad säger det här? Det här är gjort under 5 år. Väldigt noggrann uppföljning och vad har man kunnat åstadkomma? Genom att ta som tema minska vårdbehov, det vill säga håll dig frisk. Fokusera på diabetes. Men vi har fått en ekonomi som i korthet
säger det här, en insats på 1 miljon minskar vårdkostnaderna med 10 miljoner per år. Men det bästa, när Nabholz, som är det här företaget som har tagit initiativ till den här aktionen, när den kalkylerar vad de har vunnit per år i form av att folk är piggare på jobbet, folk är borta så mycket, kommer med bättre idéer, så har de, inte jag, de har gjort en beräkning på att med 1 miljon, 10 miljoner man får ut 100 miljoner i nytt arbete. Nytt arbete. När man talar om hälsovård så ska man alltså fundera på vad är det för nytt man kan åstadkomma med en ny metodik. Inte bara hålla sig till att kan man få piller mot att man har druckit brännvin. Eller någon nytt piller mot diabetes. Nu börjar jag dra ihop från början till slut. Vi har alltså en historisk chans i Österbotten. När vi tittar på vad det finns för möjligheter med att gå in för nya lösningar. Så när det gäller direkt ekosystemet kring energiklustret så talar vi om en, inom ramen 10-årsperspektiv. Det finns konkret i potten vinna 1500 miljoner till per år. Om vi bygger ett ekosystem som verkligen gör det möjligt att upprätthålla produktionen av världens bästa energisystem här på området. Det är värt för ekosystemet, nu talar jag inte för världssillar, ni har era egna, men för det ekosystemet som uppstår. 1500 miljoner per år. Eller ska vi låta Berlusconi sköta om det? Eller Grillo? Plus, skulle vi ta det här exemplet från Nabholz i USA, med att titta allvarligt på en ny hälsoekonomi, och säga att vi skulle välja fast 2 områden, så talar vi om 200 miljoner till per år. Till. Sen har jag inte hunnit gå igenom, jag tänkte jag skjuter upp det för det är en jättestor fråga, utbildningsekonomi. Jag sa redan att vi kan direkt härleda från Basic Info att vi går miste om per år 200 miljoner euro i utvecklingspengar om staten skulle fördela dem på något sätt i proportion till vad vi skuffar till staten. För vi verkligen skuffar dit. Betalar. Vi nettobetalar. Och det politiska engagemanget inte går ut på att alltid sitter en minister från Seinäjoki eller från Sydösterbotten eller från Jakobstad, men aldrig från Vasa. Förstår ni vad jag talar? Jag tror det. 200 miljoner. Men nu är det så. Det finns också här en annan ekonomi som är lite påminner om den här hälsoekonomin. Hittills, om vi tittar på hur utbildningsfrågor sköts ända från grundutbildningen upp till högre nivå, så är anstalterna någonstans, eller ska vi skolorna, man kan kalla det anstalter, dit eleverna förs och huvudsaken de kommer ut med någon slags papper på att de har läst eller har kunnat svara på några frågor och visa sig vara med några allmänna mått duktiga. När vi sen kommer ut i arbetslivet så vet vi att det spelar ingen roll. Ingen är intresserad av de jäkla betygen. Det enda som är viktigt är han intresserad eller inte. Sen när han kommer in i arbetslivet så måste han ändå skolas om. Det enda som man är intresserad av är att ha något intresse. Och vi vet alla, utan att behöva forska i det i detalj, för det är, gärna gör det i universitetet. Det är helt klart vilken
kapitalverk som helst, kommunala, privata, betalar när som helst 20% mera åt den som faktiskt är intresserad. På G. Fast han inte har så jäkla bra betyg. När som helst. Och det här är grunden för en ny utbildningsekonomi. I den här regionen att få till stånd en utbildning som skapar intresse för seriösa frågor är värt minst 200 miljoner euro i nya pengar. Minst per år. Och vad jag vill ha sagt med det här är att jag tror alla där i stora drag förstår att det ditåt är rätt. Och jag vill inte påstå att de här siffrorna är mer än 20, plus minus 20% rätt. Men det ger en fundamental antydan om en enorm historisk möjlighet för den här regionen att verkligen ta vara på det. Sådana här möjligheter finns i högst 10 andra regioner i hela Europa. Vi hade det senast i Vasa i slutet på 1800-talet. Nu är den här igen. Men nu kommer vi in till några frågor som jag tyvärr inte kan... Ja, det kan vi ta. Det är bara för att indikera en kanske viktig principiell sak. All statistik från länders utveckling så visar idag att utan industriell verksamhet så ser det ut som om länderna skulle få problem. Och det vill jag ha sagt bara därför att det naturligtvis har varit så populärt att tala om serviceindustri. Det är en helt annan sak att man talar om service som Wärtsilä eller Switch har, plus servar anläggningar runt om i världen. En att tala om serviceindustri i form av att du har, säg, restaurangverksamhet som behövs. Det är ofta bara bra att det finns. Det är inte något negativt. Men det är inte i samma kategori för att driva utvecklingen. Nu kommer vi in på en sak som kanske är känslig. Jag råkar se det här på bladet. Och jag har full förståelse. Det finns för Grillo. Han vet ju inte Ela Grillo. Han är en välmenande man. Och den här vill säkert också väl. Jag tror att han är, jag har aldrig träffat honom. Jag tror att han vill väl. Jag tror att han skulle bara vilja väl åt alla. Jag tänker så står det att han anser att det absolut viktigaste för honom är att se till att det finns så många svenskspråkiga kommuner med svenskspråkig ledning som möjligt. Jag tror inte att Korsholm vill dela upp sig på nytt för att få mera svenskspråkiga kommuner. Jag tror ingen tänker så i verkligheten. Vi skulle dela upp Vasa också på en massa med nya svenskspråkiga kommuner. Men det skulle absolut inte leda till någon utveckling. Det skulle leda till avveckling. I samband med det här så måste jag gå in på 2 andra känsliga frågor. Det finns ett projekt i södra Österbotten som heter Järnväg i Kaskö. Det projektet beräknas kosta 150 miljoner euro. Bra. Om vi nu då tänker oss att vi är en politiker som vet vad som händer i världen, vet vad som händer i Europa, vet att i Finland är överskuldsatt, vi har ingen faktisk bruttonationalproduktutveckling, det finns nya pengar att ta ifrån, så betyder 150 miljoner euro att det ska tas från något annat. För det finns ingenting till att ta det från. Det ska tas från det som redan finns. I storleksordningen betyder det att 500 skolor ska läggas ner och alla centralsjukhus ska slås ihop till ett sjukhus. Då kan man få loss 150 miljoner euro för den här järnvägen. Säger politikerna det? Varför säger de? Varför säger de bara att jag vill arbeta för den här järnvägen? Jag vet att det är jättemånga som sysslar med det här nu i Sydösterbotten. Man reser till Bryssel. Man har delegationer i Helsingfors.
Det ska konsultutredas. Men det är ännu värre än så. Det är ännu värre än så här. Det enda stora motiveringen är grund och botten. Att då skulle kanske en del av hamntrafiken flyttas från Björneborg över till Kastrup. Hur mycket till blir det? Ingenting. Ingenting till. Men det är ännu värre än så här. Det är ännu värre än så här. Om vi tittar nu på vad vi har gått igenom, på vad energiklustret de facto är frågan om. Det är inte frågan om Wärtsilä, det är inte frågan om de här bolagen, utan hela det här ekosystemet där ute omkring. Så skulle de politikerna i sydöstra när som helst kunna slå sig ihop och fundera. Vilka av de där bollarna skulle de vilja vara bra på? Och Dahlin och Sandos, de skulle köpa direkt vad de skulle bli bra på någonting av de där bollarna. Direkt! Och de skulle behöva 150 miljoner. Bli bra på det! När har ni blivit kontaktade av Sydöstra för att de vill bli bra på det där som ni har och vill köpa av? Jag tror ni inget samtal har kommit på 20-30 år. Vi har ett annat exempel. En person som jag tror leder Korsholms styrelses, jag har ordförande, läkare, namnet kommer snart i munnen. Luther! Du vill ha hjälp till. Luther. Som jag träffar bara några få gånger. Men de gånger jag träffar så allt förmedlar samma som jag hört från otroligt många av dem. Han är fruktansvärt intelligent. Nästan mördande. Nu har Vasa på sig mer eller mindre tvång att spara 6,5 miljoner i sin budget i det nästa år. Och Korsholm ska man spara 3,6 miljoner. Den här fruktansvärt intelligenta läkaren, han ska sitta och vara med och spara 3,6 miljoner euro. Och vi vet att spara i en kommun, det är ofta så att du börjar släcka någon lampa en timme tidigare än tidigare. Du kanske låter bli att sopa i alla hörn. Kanske hitta på något ännu mer radikalt. Men förstår ni vad jag egentligen pratade om för en stund sedan? Bara inom hälsosektorn finns 200 miljoner euro att skapa till. Bara den här intelligenta personen som börjar sitta där och spara 3,6. Han skulle in i den här hälsovårdsekonomin. Han skulle inte få sitta där och spara. Han skulle inte behöva spara 3,6. Det är ungefär som en sån här arbetsläger eller en gulag. Gren. Bakåt. Gren. Jag har lite spetsat till frågorna. Men jag vill säga att det här gamla politiska spelet och mestadels går ut på vem är representant för vad, inte vad du är bra på. Och du sitter i officiella sammanhang och representerar någonting, för att du inte är bra på själva frågan, att förstå den frågan. Så leder till sådana här snedvridningar, och jag är helt rädd. Vi klarar inte av att bygga med handkunskap på det där ekosystemet. Vi skulle måste få den här nya kunskapen, och den måste produceras säkert också på ett nytt sätt. Här har vi bara en ritning på hur kineserna tittar på en region. De säger helt klart, det ska finnas en kärnregion med enorm kompetens på alla områden, och så rättar de en lista
Och så fixar man. Sen ska det finnas en innerregion som ska ha nytta av allt det där som den kärnregionen liksom är duktig på. Och så ska det finnas ytterligare en ytterregion som också ska få någonting från köttgrytorna. Punkt. Låter det här liksom dumt? I vår region så skulle det handla om att fastställa vad är en kärnregion som är en motor som skapar nya saker. Jag har gjort en ambition här baserad bara på, jag vet, internationell forskningar i seriös forskning i regionfrågor. En kärnregion som har mindre än 150 människor så det vill inte vara till. Det vill inte vara till. Det blir inte just. Men det vill inte vara till. Så vi behöver en kärnregion med 150 som faktiskt börjar sätta sig in i företagsverksamhet, hälsovård, utbildningsfrågor och vara på state of art bäst i Europa. Förutom det så ser vi att vi har en innerregion, om vi tar modellen från Guangzhou som är den här stora tillväxtmotorn i Kina. Det är ju inte hela Kina som utvecklas, det är en region. Precis som i USA, det är en region. Silicon Valley, det är inte hela USA. Men det är en motor som kan sen ha en otrolig spin-off-effekt för andra verksamheter. En innerregion som består av 750. Här är ritat in Umeå med någonting som borde kopplas ihop med kärnregionen. Varför? Det är många som har ställt mig frågan, va? Varför börjar Umeå dyka upp? Är det på grund av den här jäkla båt eller inte? Nu igen, vad är det frågan? Kommer ni ihåg de här cirklarna runt energiklustret? De här bollarna. Varenda boll behöver kunskap. Alla bollar behöver en enorm mängd med talent och kunskap. I Umeå finns 35 000 studerande i Vasa tält. Tillsammans 50 000 som kunde vara talent. För alla de här bollarna. Den där 50 000 är så pass många att det är bara Stockholm och Helsingfors som ska gå före. Det skulle kunna bli ett nytt kunskapscenter i hela norra Europa. Och det är av central betydelse. Det handlar nu inte om att man har ett gemensamt seminarium med Umeåborna där man dricker lite champagne och har lite skoj. Utan det handlar om att bygga ett kunskapscenter som är stöd för hela det här ekosystemet. På riktigt. Här är en annan sak som kommer att ställa om kompasskursen för de som lever i norra Europa. Och vad det handlar om är att den här nordiska sea-routen kommer att ändras så att närmaste vägen till Kina, Kalifornien, Japan går från Skandinavien. Inte alls från Italien eller andra orter. Och det kommer att förkorta hela transportsträckan med 2/3. Hela den här liksom, tanken på att bilda ett nytt center har absolut inte enbart att göra med kunskapscenter. En ny internationell logistik håller på att ta form. Nu ska jag lite ge kredit åt kunskapsfabrikerna. Men det här är namnet på en håla. Det är en restaurang, amerikansk, i Mountain View, Silicon Valley. Och det här är någonting som kanske skulle vara en bra idé för Vasa TV. Utomstående inte jag har faktiskt följt upp den där platsens betydelse. Det är en restaurang, det är en brillenbar. Av alla de nya företag som har uppstått, det finns nämligen ett stenkast från finns Stanford University med fruktansvärt duktiga akademiker. Men de akademikerna har suttit på den här
det är där de här nya koncepten har funnits. Det är inte på seminarierna som har ordnats. Så att, om vi tänker oss så en restaurang kan vara otroligt betydelsefull, men inte för matens skull. Fattar ni? Det finns på svenska språket ett bra ord, och det är att skapa. Det är förvirrande nära att man glömmer de 2 första bokstäverna. Och då hamnar man i ett helt annat språk. Jag har varit med på seminarier där man tittar bakåt och följer med statistik. Hur var det förr? Vad borde man dra för slutsatser av hur det var förr? Och svaret är jätteenkelt. Det är inte så. De ekonomiska utgångspunkterna är inte som förr. Politiska möjligheterna är inte som förr. Det enda som gäller idag är att skapa nya grejer. Och här skulle jag vilja ta fram en jättevacker klassisk kunskap. Kommer från Kalevala. Det är när Joukahainen och Väinämöinen skulle drabba samman i en edel kunskapsdemo. Och så låter Väinämöinen Joukahainen ta första taget. Joukahainen som är ung, ivrig, så han berättar hur man kan fälla björnen med ett enda slag. Han vet hur man gillrar fällor för gäddorna i viken. Hur man kan blidka andarna och väsen. Väinämöinen lyssnar. Så frågar han, minns du något ännu mer, eller är det slut på sladder? Var var du när vattnet och marken skulle skiljas? Frågar han. Var var du när himlaranden skulle gjutas? Var var du när stjärnorna skulle fästas på himlen? Och vad är sensmoral? Joukahainen, det här unga givet, han bara talar om hur man skulle krascha upp sig. Väinämöinen talar om hur man skulle skapa en värld. Tack så mycket. Jag heter Lars Rosenvall, ska fungera som diskussionsledare här i eftermiddag. Toimintis jonkinlaisena puheenjohtajana keskustelun ohjaajana tänä iltapäivänä. Och programmet fortsätter nu på det viset att vi tar en liten paus. Pidämme pienen tauon, 10 minuuttia. Och jag ska uppmana dem som har tid och lust och råd att stödja det här etablissemanget Ritz, köp någonting smått. Så kommer vi tillbaks hit klockan 25 över. Och då ska vi lyssna på Stefan Damlin, värskä Finlands VD. Så tar vi en liten panel. Siihen paneeliin kuuluu Camilla Juntunen, Mattias Mäkynen ja Joakim Strand. Då tar vi först en paus och så är vi tillbaks här prick 25 över igen. Ja. Laddit. Jag vill ta det på